Solsidan är tillbaka. Nu får du ge dig. Städa för en städerska, det är ju inte klokt. Det känns som hon är min slav. Slavar tar inte 400 spänn i timmen för er ut. Här har ni själva gemaket. Ja. De är beredda att betala vad som helst. 10 000 för den där mögliga källan. Vet du vad jag är på mig och känner mig som? Nej, vadå? N-ordet. N-ordet? Nyrik, bröder. Nyrik. Ja, okej. Solsidan, premiär 20 oktober på TV4, TV4 Play och C-more.